Pues cola. Jag tror inte de måste göra det. Men det beror på att jag får ju poäng. Men jag ändrar den nu. Jag tror inte på våra skolor. Det var ingen märkare. Jag tycker att det är den här svarta som jag nu ska spela. Ja, de har inte jobbat. Men de som är där va? Ja, de har gått där. Ja, men de som är inte där va? Ja, de måste hem. Vi kanske är det om något annat. Så här, ni har två turneringar kvar. Nästa vecka har vi mycket jobb på. Ja, sen är det ju ett uppehåll. Ni har tre kuppor kvar. Ja, vi har tre kuppor kvar. Ja, det är det. Det är det. Det är det. Tre mot två. Ja. Så små. Ja, det är bara den som
Först var det 14, nu är det 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 13, du vill att kan gå på för en kvart över ner om ni vill åka igen. Samma regler. Ja, det är så bra. Det är så bra.
mitt i målstationen på den sidan också. Bakom OK. Så här. Mitt i bio. Hon pluggade inte den vårdavsvaret här i... Så då fick hon jobb där efteråt liksom. Men vi har ju bott där ganska. Vi bodde där vid priset. Vi kan inte vara. Kan hon plugga här eller? Ja, förut gjorde jag. Ja, då bodde vi här. Ja, då bodde vi här efteråt. Det är hotellet som ligger där borta. Vad heter det? Hotellet. Det här som ligger i Lippa, inte? Vi satt och... Nej, utan... Säg nu, du kommer ju, när du kör ner här, så kommer du kommer ut och kör till vänster där, då går vi ihop. Sen så vi trafik ut och kör till vänster. Och så ska du dra av det här, så kommer du finna rondellen där, så ska du ner till varje väg. Varje väg, varje väg. Precis högra så fanns ett hus. De två stora hus som var lite längre till. Där bodde vi, precis. Alltså det var ni fick hjälpa till här. Flit. Fan så. Come on.
Thank you.
berömde lampan eller? Mm. Kanske är blått. Då tycker jag för röd är klart. Bra! Jag vet inte, jag vet inte. Ska du skicka det?